Hej och välkomna till Brawlstars med mig och Jakob. Hej! Idag ska vi göra en liten speciell challenge på det här spelet. Exakt. Vi kom på ett namn som heter The Bushy Slava. Mm. I någon anledning. Ja, jo. Vill ni veta varför? Eller ska du säga? Ja, du kan. Okej. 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 Berätta på det. Det går till så här att man får inte vara i buskar för att alltså, man får inte nudda. Exakt, man får inte nudda. Och så säger vi, om man nuddar busken, då får den andra vattenbörjliga gubben nästa match. Åt den andra. Ja, exakt. Perfekt! Så grejen är att man inte får vara i buskar. Ska vi börja med att välja gubbe eller? Ja, man får välja först i början. För straffen är ju... Perfekt. Så var det. Så. Okej, okay. Nu kör vi. Kom igen nu. Hoppas det här går bra. Nej, vad händer med mig? Det går, sluta. Nej, sluta hända saker. Tyvärr, vi börjar i en buske så det är hårt. Det borde inte gilla sig. Vi börjar i en buske. Var försiktig. Inte buske, buske. Alltså det är som man får tänka på. Nu gick hon i en buske. Nu såg du det. Nej! Pyt också. Åh, det här är läskigt. Man får mer tänka att man inte ska nudda buske. Nej, nu kommer du inte att hålla gubbet med. Ja. Eller nej, jag vill inte förlora på fallet. Ni vet inte vad jag gör. Det är inte riktigt. Nej, kom då. Hej, nu är det. Aj, nej! Vad är det? Vad är det? Det var det jag gjorde. Tillräckligt. Okej då. Nu ska jag få välja en gubbe. Jag tar min lilla telefon då. Ja. Ska nog ta... Vad ska jag ta? Skynda dig! Nej, men jag vet inte vad jag ska ta. Ta bara, jag tar nitta. Så här. Nu har jag nuddat en buske så det är bra. Du behöver inte byta gubbe, men jag kan byta gubbe själv. Men det vill jag inte göra nu. Men det här gills inte för vi börjar i buske. Eller gjorde vi det? Ja. Nej, vänta. Nej, vänta. Nej. Hur skulle man ta den där? Det där skulle man inte kunna ta. Nej, det finns några lådor som man inte kan ta. Nu ser du dem fast där. Som där vi inte får gå. Jag träffar att du tar det. Man får inte vara varandra för det var kul. Ja. Om ni vill ska ni också hitta så här olika challenge vi kan göra. För det här... Skriv i kommentarerna. Exakt. Inte så mycket vi gör det för att... Jag brukar säga så, men jag skriver för att jag har så lite problem. Men i alla fall, gör det. Vänta, va? Nej, jag skulle döda sen. Vänta, såg jag en buske? Gjorde jag? Nej, exakt. Okej, jag tittar om det är någon. Ja, men nu just det inte bara. Jag skulle... Det där var nära. Väldigt nära. Det är läskigt. Men det är lite osynligt ut. Och nu går jag lite. Hjälp! Bananen i pyjamas. Ja, när han var liten då stod han mycket på bananen i pyjamas. Jo, men varför fingrar du det? Jag tror att det är en tåg som åker på. Nej, det finns en prinsessa där. Oh, dodge.
Det är dom. Oj, inte dom. Aj, aj, aj! Jag dör. Jag dör. Okej, ingen ny fin i en buske tror jag inte. Nej. Nu ska du till gubbe. Ja, men det. Eller nej, du får inte. Nej. Men du får göra det däremot. Vilken ska jag ta? Jag tar boy. I fight for my ancestors. Du kan säga. Bob brukar säga så. We must fight for peace. Nej, du, jag gick in i en buske. Du gick in i en buske. Nu var jag en bit av den. Nej, nej! Okej, nu får jag byta gubbe för dig. En bra gubbe på gubbe. Jag hatar buskanter. Om någon kan att den är det som heter buskanter. Nej. Nej. Dynamic. Han gillar inte du, eller hur? Eller dig, Lövig. Men det bästa är att jag inte har gått in i lava någon gång. Men det blir bra här så. Jag har inte. Nej. Jag har inte. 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 Jag skulle dodge. Ja, men du gick in i en buske. Jag vill dodge. Du är dålig på att inte gå in i en buske. Jag ska inte få. Jag ska ta. Jag ska ta. Han är fegis. Jag ser det här stött lite. Oh! Kolla, han är fegis. Han springer iväg. Kolla. Nu är det stött. Go, go, go! Det är det stött. This can burn. Nej! Du ska köra med samma bete. Dynamax! Här är det lite som PewDiePie. Dynamax! Jag vet inte vad det är, så jag vet inte vad det är. Exakt. Oh, det där var nära! Att jag? Nej, att jag! Oh, det där var nära! Nej, kom inte hit! Jag är rädd för mig. Jag är rädd för mig. Dörr. Jag är väldigt för mig. Här då! Du ska dö! Varför då? Jag kan inte ha gått in i en enda buske. Du ska gå då! I fight for my end. Du går nog bara. Nej! Det gjorde jag. Jag tror att jag skulle inte överlåta mig. Okej, jag gick också in i en buske. Okej, du får båda börja. Haha, nu har jag coach mobil här. Hej, hej. Det här är din mobil. Ska vara jävla kallad snäll. Nej! Nej, du sa ju det spelar ingen roll. Just det, det spelar visst en roll. Varför gick jag in i en buske? Triangulation, approximation. Eller jag är det. Kom hit. Exakt, jag kan inte spränga en buske. Nej, vi skulle haft en sån här gubba som kunde spränga buskar. Nej, du gick in i en buske! Nej, just det. Jag behövde inte säga att du är in. Och jag sladd. This
Ja just det, du gick in i, eller du var inne i busken när du, jag sa för dig. Du tänkte knappast på det. Erik är snäll. Erik är snäll. Jag är snäll. Time to move to the boombox groove. Hex, pex, skratt. Jag vet inte hur det är mycket skratt. Du skyndar dig. Småfisk. Det här blir jobbigt mot han är inte den bästa. Nej, jag kommer inte. Nej, tänk så här. Vatten när jag ska gå fram typ med för... Och du kanske jag kommer till en buske så här typ. Så här. Du kanske jag kommer till en buske. Det här gick ju jävla med buske. Nej. Jo, du. Nej. Man såg det jättetydligt. Nej, Johan är på min i den. Jag kommer bara. Wow. Jag tror att vi vinner här. Nej. Jag har bara gått in i min buske. Det är team! Jag dockar i ett minut på timmen. Snälla, ni gick på mig. Inte så här. Jag vet att de är mycket starkare än dig. Vänta, har du inte gått in i någon buske? Va? Men nu är 10 buskar inne på bara så. Oh, så var det hon här, det var buskar inne. Jag tror det är det. Jag lät prenumerera. Ja, det säger du bättre. Bra. Men skriv gärna vad ni tycker vi ska köra för challenge. Eller jag. Det är nu vi leker, men vi kanske inte gör det sen. Och så kanske vi gör något annat challenge. Någon gång i framtiden. Yep. Ja, och så kommentera vem tycker ni vann. Ha det gött. Ja, så, kommentera vem som vann. För att ja, det är säkert jag som har vunnit. Eller för att han gick in på varje... Nej, gick in varje gång. Jag gick bara in två gånger, eller en. Skit i det. Prenumerera genom att like. Och prenumerera. För det här ser för båda som har. Exakt. Så ha det bra och... Hej då! Hej då! Inte slut. Ja. Ah. Alltså. Vadå? Jag var ju bäst på det här. Nej, det var jag. Jag var bättre. Nej. Jo. Jo.